Varför säger du så? Och så går du på löpstolen. Hälsa på dem. Presentera er själva med namn och klass. Jag heter Noel och jag går i S22B. Jag heter Alex och jag går i E22B. Ja, hej. Jakob. Lucia, trevligt. Teknik i tvåan. Okej. Ja, jag går Sam. Sam i tvåan. Filip. Adel. Trevligt. Ska vi skåla? Mm. Gör det. Absolut. Skål. Johar. Varför tror ni att ni är här? Det vet vi båda. Det vet vi båda. Mycket bra. Utveckla. Ja, men vi... Ja, men det var ju det här. Vi behöver inte ta det i detalj. Vart för fötterna? Vad tror du? Jag tror Leopold och kanske Anton vill att jag ska få någon speciell dejt med en viss person. Just det, vi är tillsammans. Ja. Okej, hur länge har ni varit tillsammans? 5 månader då? Hur känner man då? Har ni haffat? Ja. Ungefär. Har ni haffat en eller 3 gånger? 2 gånger. Vems initiativ var det? Bådas. Oj, okej. Ja. Vad gillar du, om jag säger så, med mitt utseende? Okej, ja. Ja, jag tycker du har väldigt fina ögon. Du har fint hår, du har fint leende. Du är väldigt snäll. Du, fina kläder, absolut. Ja. Jag tycker du har väldigt... Du är väldigt snygg. Fint hår och är väldigt snäll. Mm. Ja då. Ja, skala 1-10. Ja. Jag tror du är en 7. Ja. Du ser bra ut. Fina ögon. Favoritsexställning? Ja. Oh. Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte alltså. Måste. Ja men. Jag vet inte. Jag kanske... Hur ser drömresan ut? Thailand blir bra. Det är det vi pratar om. Musik. Vi har sagt det förut. Jag vill... Jag blir väldigt sugen på sistone att åka till Hawaii. Ja. Det låter ju trevligt. Har du varit där förut? Nej, jag har aldrig varit där förut. Det är en väldigt lång resa ut dit. Och nu i alla fall när vintern är så kallt här. Ja, faktiskt. Jo. Men jag håller nog med dig faktiskt. Jag hade också velat testa på Hawaii. Det ser väldigt vackert ut. Så du hade kanske kunnat åka så tillsammans. Om vi lär känna varandra bättre. Ja, absolut. Ja, men det beror på om vi är på samma tillställning kanske. Men... eller om vi kanske skriver andra. Kan man fråga? Det är väl inte så svårt. Men... ja, jag skriver väl till dig om vi inte är på samma ställe. Annars skulle du gå fram och fråga. Bästa raggningsrepliken. Jag behöver min raggningsreplik. Bästa replik. Det kommer väl lite naturligt. Vad vill du? Vi tar det som det kommer liksom. Gå liksom under kvällen. Några moves du brukar göra liksom. Du bara är såhär sexuellt, alltså hela dig. Hade ni kunnat med varandra? Ja, det skulle jag. Ja, jag hade också kunnat. Skulle du vilja att det... händer? Ja, men jag ser inte varför det var ett problem. Leon? Ja. Skulle du vilja att det händer? Ja. Nej, men... häftig musik. Lite bra bakgrundsmusik. Har du någon speciell låt i det här? I like to move it. Ja, när man stämning, lite kemi kanske mellan personerna. Komplicerar du upp om man gillar? Ja, men det är väl mycket närhet liksom, alltså kemi. Mm. Ska du säga att jag har en bra kemi? Ja, men. Ja, definitivt. Jag vill minnas om det är skönt och så. Eller om det är bra.
Hon säger jättefort också. Någon att göra för att få maximal njutning på dig. Vi kan ta det själva. Vi kan ta det själva. Ja, men det beror på liksom bakgrundsmusiken. Vilket takt. Spela solekron. Det är väl kanske inte det viktigaste. Jag sa då. Någon stor spelar av. Nej alltså. Där frågar Lider, förklara er en drömdejt bara. AG? Ja, en viss restaurang i stan. Okej. Och kanske gå på nattklubb efter då. Nattklubb? Ja. Efteråt? Mm. Ja, det låter väl spännande, ja. Ja, så vara mer öppen. Vara mer öppen? Men du, alltså det är inte så att du är... Nej, men jag gillar det. Jag gillar... Folk tror att jag hatar källkritik och sånt där. Ja. Men jag älskar för källkritik. Ja. Det är källkritik. Så det är med. Ja, men det är jag bra. Försöker bli bättre version av mig själv varje dag. Många vill ju gråta över det, men inte jag. Många vill gråta över det. Varför det? Nej. Det var ett skämt. Ja. Okay. Ja. En sista skämt. Jag tror vi kommer behöva avbryta där. Okej. Varför det? En till dejt, vad hade du sagt om det? Inte när människor kommer på kanske, men... Jag tycker det där får vi leda på vår egen hand. Ja, ni har ju varit med. Ni ska inte vara intresserade. Ja, men det har vi ju faktiskt. Nu har vi våra egna privata liv och jag är väldigt upptagen just nu. Jaha, oj, okej, okay. Amen. Alltså väldigt, väldigt självfokuserad. Ja. Mm. Ha din snap. Ja, men jag kan skriva in den. För jag har inte... Jag kan skriva in den. Tack så mycket. Hejdå. Fantastiskt.